God morgon eller god middag eller vad det kan vara. Jag är ute och kampar i år igen. Jag ska tala om för att jag vet faktiskt inte hur mycket klocka är. Vilka klockan mindre stannar när jag bultar ner tältpinnarna mina. Tänk vad ömtåliga de är. Och tuppen hos farman där borta, han har visst fått något satyg i halsen så han är inte galig på flera dagar. Ja, det gör detsamma förresten. När man kampar då reder man sig lika bra utan både veckaklocka och almanacka. Huvudsaken är att man kan bräcka stångkorv och hålla reda på skillnaden mellan en ox och en tjur. Däremot så behöver man inte alls hålla reda på sin moral, för det är sin helskott av många andra som gör. Tänk att det där yrandet om campingmoralen, det är lika seglivat som tjatet om motboken och lika hopplöst också. Det blir i alla fall som det är. Så fort den första tussilagen börjar glutta upp i vekanten på vårkanten, då började vi sko kalla kårar innanför tagelsärken på alla såna där vattlagda patenthelgon som lagt sina kvisselbelupna näs i andras moral så länge och så mycket så deras egen eventuella dit och totalt fallit i glömska. Och skulle sen en sån där påtorsberusad försakelsefaste få se ett litet tält sticka upp i någon glänta, då får de genast hallucinationer om att syndafallet duggar på löpande band och att de sett avklädda tralalabrudar med nakna ben och knapphändiga bystskydare dansar hallingen med hornpelle själv mellan albuskarna. Då började det gå vågor på erotikens ocean och paniken började gesa bland de där tvinande renlevernas mumierna av bägge könen i celibatets tabernakel. Titta på ungdomen, skriker de. Titta så de bär sig åt. De ger sig väg ut och bor i tält och blir bekanta och far hem och gifter sig och får barn. Det är gräsligt. Det är övermåttan gräsligt. Nu tycker jag det kan vara nog med det larvet. För det är väl i alla fall skapelsens och naturens mening att ungdomen ska finnas varann och giftas och få barn. Om de sen finner varann i en lyhörd jungfrukammare eller en självförsörjande lya med ogenerad ingång eller ett tvåmanstält, det kan väl för fasen inte inverka på kvaliteten på en eventuell avkomman. Den mänskliga historien vimlar av snillen som sett dagens ljus i pinsoffer och av obotliga tjockskallar som kommer direkta sängar så det är så. Och det är väl i alla fall inte naturens mening att vi kvinnor ska tvinna oss fram genom livet tills vi blir för gamla för att vara omoraliska och bara duger att stoppa i radion och lalla om åtrons förbannelse. Det är väl ingen mening att hela svenska folket dör ut bara för att de där mumifierade jungfrurna inte vågade vara fåviska i sin ungdom. Nej, säger jag, gudskelov att det finns tält som går att låsa inifrån. Utan dem skulle nativitetskurvan dunsa ner på noll. Jag tycker vi ska låta ungdomen ha sin moral för sig själva och låt dem få utlopp för kelsjukan så slipper de gå och lida kroniskt bonången när de blir gamla och vi klarar nativitetsfrågan själva och slipper importera neapolitanska mandolinkliare och jugoslaviska potatisplockare för att spika packlådor åt ryssleveransen. Ja, nu tror ni förstås att jag står här och tar ungdomen i försvar bara för att leta över mina egna eventuella moraliska felsamt. Nej, det oroar inte. Jag ska tala om att det finns en och annan brud som kan kampa solotvist fast ingen tror det. Varför i all världen skulle man släpa och klumpa som en kar med sig ut i konvaljedungarna bara för att ha någonting att hålla i norskan kommer gående? Nej, här kan ni skriva upp att här inte lönt att någon pusslysten laban kommer lassande. Och att jag sen tältar med Ulrik, det hör ju inte dit.